Hej och välkomna till Från SRC, julkalendern nummer 10, eller lucka 10. Idag är det Team Associated MT8, en bil jag fått låna från Netto RC, som har faktiskt blivit en av mina absoluta favoritbilar sista året här. Otroligt trevlig bil. Monstertruckstuket, 1.8 storlek. Rejält greppiga och bra däck. Jag kör den oftast på 4S. Jag tycker det räcker. Den klarar även 6S. Då blir det väldigt mycket ballon på däcken. Så det är på gränsen tycker jag. Men vissa gillar det. Jag tycker det blir lite väl. Jag tycker den funkar precis perfekt på 4S. Inga problem att göra backflips när man hoppar lite. Och precis lagom snabbt. Det visar sig att det till och med gick lite för snabbt. Jag körde av en bärarm. Häromdagen, så att jag väntar på lite delar där. Annars så har den här hållit väldigt bra. Det är ett rebrandat hobbywing-system i den. Funkar fantastiskt bra på 4S som sagt. Ja, RTR, så det är Team Associateds vanliga XP120-radio. Riktigt trevlig radio faktiskt. En favorit på bland RTR-radio. Radiorna. Så ja, kika på den här bilen. Det har kommit faktiskt en ny färg tror jag på karossen också. Som är om möjligt ännu coolare än vad den här är. Så riktigt grym bil. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!